tror jag på det. Ja, bra. Galoppera gången är först, Emma. Det här är vettig galopp. Ja, håll i det och tryck på. Så slå ner rumpan i sadeln nu. Håll i där nu. Ja, håll i. Så bra. Håll ut dig i stegen nu. Håll ut, titta. Var du ska, håll ut hem. Bra, håll ut den och så galopperar du hela vägen. Galoppera, sträck på dig. Rid där lite nu, titta på B där nu. Bra, så klev under. Håll ut ordentligt. Nu är det du ska. Ja, det är bra för slut. Titta vad bra. Nu får du vara stark i hjälpen så du inte lägger ner där nu. Där, bra. Och så via där så går du ut där. Titta. Så bra. Håll ut i vägen. Ja, där. Bra, Emma. Det hade du kunnat gått ändå, så det tror jag. Håll upp henne. Stärk på dig. Sätt den ner. Hon är duktig.